Alltså det här är så jävla sjukt. Anton! Är det den stora dagen? Men då ska äntligen testa. Ja, det är så sjukt. Jag har jobbat på det här rätt länge. Vi har inte testat från snöhopp till snöhopp. Vi har bara landat kuddar. Och så har vi ju liksom tillsammans med crossförare som vet exakt hur de ska göra. Så att Fredrik kommer bara gasa på. Han kommer bara hoppa direkt. Ja, han verkar... Är du rädd, Fredrik? Eller? Nej, rädd. Ja. Nej. Han vet inte vad rädsla är. Ja, men lite rädd. Lite rädd. Har du sett det här eller? Ja, det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Kolla, där har vi en rackare. Han kör en ny leksak. Så här har vi Fredrik Frog Berggren. Tjena. Tjena. Välkommen. Tack. Visst är det fett alltså. Vänta, ska de hoppa så där långt? Skämtar du? Nej. Du ska hoppa. Jag vet att jag ser ut som en vaktmästare, men jag ska köra hoj också. Med cross? Ja, tänkte testa. Se hur det går. Det är svinstort. Ja. Ska du så här? Jag är så jävla peppad. Det är så sjukt fett alltså. Han har spikar på däcken. Ja, han har spikar på däcken. Det är ditt hopp. Det är ganska stort. Så vi har testat rampen. Och så landade vi in i foam pit. Jag tycker vi fick som inte tillräckligt med fart. Ah! Så nu ska vi verkligen prova det på riktigt. Om vi inte får tillräckligt med fart, det är ju lugnt att landa här i väggen. Här? Ja. Och så kommer du, jag, hoppa samtidigt som crossförarna som landar där. Så då blir det liksom... Och så kommer crossarna här. Åh oh, jävlar! Kolla hur stort det är! Det är helt sjukt, kolla. Därifrån kommer hoppa. Alltså, vad? Ja, det är riktigt. Hur långt är det där? 21 meter. Okej, vi ska testa att ta fart med en bil den här gången. Så först ska vi testa greppet och sen jädrar ska Anton flyga. Anton, länga på den! Nej! Ja, jag är lite nervig, men det går nog bra. Jag har ju varit där förut. Ja, du har ju testat. Fast i bakom fyrhjulet. Precis! Hjälmen på, Husky is in the house! Oh, okej, okay. Nu kör vi. Jag är lite nervig alls, alltså. Borde jag det eller? Ja, han ska ju köra en bil. Hur tolkar du? Håller du typ i... Jag har en problem. Jag tycker lite ballt med så här genomskinliga linser. Jag tycker det är jättesnyggt, men alltså, jag fattar inte hur det här ska gå, Anton. Varför det? Okej, nu ska första testet ske! Och det är Anton! Och här har vi chauffören, vad heter du? Robban! Robban! Yes, det här blir bra! Ja, Anton, kan du testa först eller ska han hoppa? Vi ska bara testa, han kör upp mig i 30 och så släpper jag när jag känner att det känns okej. Okej, jag går fram lite. Nu kommer de! Han kör på en av snöhögarna med bilen. Robin körde på bilen på en snöhög. Hallå Anton. Behöver du typ åka i 50-60 eller? Ja, säkert. Jag vet faktiskt inte. Ja, var låg du? Kanske kör du 30 alltså. Ja, det kändes ju hur långt som helst. Jag hade ju en jävla snöklumpa så jag var tvungen att svänga där. Ja, du körde på den. Jag såg det. Jag vill inte krascha. Frågan om vi skulle ha haft bort den där. Men gick det bra om jag svängde där? Ja, det var supersnyggt. Okay. Jag hoppar in här, ja.
Så här ser det ut inifrån. Får man skälla av Audi sen? Vad fan håller ni på med? Måste visa att de kan köra bilarna. Ja, precis. Kändes bra? Ja, det där, det gick fort. Ja, 60 var det nu. Hur känns det? Jävla skillnad på 50 och 30. Ja, ska vi öka 20 till? Nej! Då kommer vi kör i samma nu, okej? Okay? Ja. Gud vad sjukt. Nu kör vi. Vänta, jag springer bort. Ja, lycka till Anton. Tack. Jädrar, nu ska Anton hoppa! Vad tror du? Ja, han ser svinbra ut. Okej, ja, jag tror det går bra. Ja, men det tror jag med. Det kommer. Ja? Är det klart till landningen? Ja. Men inte Robin är där? Jaha, nej, Robin är där. Ska jag köra? Låter lite osäker, Anton. Ja. Fredrik, var det lugnt med fart? Eller alltså, jag kommer inte flyga över, va? Nej, det kommer inte hända. Jag har ingen aning. Jag har aldrig åkt skidor. Okej, det kommer. Anton! Jädrar! Vad hände? Ja! Ja. Okej, det där var ju lugnt, va? Ja, men vad hände? Det såg ut som du skulle ramra. Ja, jag vet. Såg ni kompressionen, eller? Gud, vad sjukt. Det blir för mjukt. Det är anledningen till att du kom som du kom nu. Ja, för du, direkt när du kom här så var man så här... Ja. Jag vill fan prova igen. Ja. Men, kom igen Anton! Det var nära kanten! Det var kort! Oj Anton, vad hände? Ja men det är lugnt, jag behöver mer fart tror jag. Jag blev rädd! Tycker ni Anton är cool eller galen? Jag tycker han är båda och. Kommentera vad ni tycker. Nu ska jag snart köra här igen. Oj! Jädrar, vad snyggt! Ja! Yeah! Vi har lyckats, vi har hittat vilken fart man ska ha. Det kan ju inte än! Så är det! Han är inte, den här killen, han är inte, nej. Kexe, vad gör du? Okej, vad fan gör han? Okej, nice! Hej Erik! Nu kommer jag! Där, då har vi klara för idag! Anton här, tror ni han kan göra det? Ja, okej, såklart. Visa då! Där har du! Nu kommer han! Ja, okej! Okay. Då slutar vi här då! Hej då Anton! Nej. Tack för oss! Nu okej, vi vet tekniken. Ja, nu kör vi! Nej! Oj! Gick du på filmen? Ja! Men det där var klockrent! I'm a true skaterboy! Nu vet vi vilken fart vi ska ha, för nu kommer Anton över och jag tror inte man vill hoppa så mycket längre än det där. Så nu ska vi gå och lägga oss och så ska vi köra imorgon.